Det är hemskt, alltså det är hemskt upplevelse som man har fått. Vi har aldrig varit med sådana här förut, så att det är väldigt hemskt. Jag tycker synd som de har drabbats, som oskyldiga folk som har drabbats. Och det är hela landet i sorg, alltså. Vi var med från början till slut och jag tycker det är hemskt. Ja, hur går man vidare efter något sånt här? Jag tror att det fortfarande folken att det är lite rädda som kom i stan. Hoppas att det blir allting kommer tillbaka på normal liv. Ja, man tittar runt nu. Man tittar runt och man är osäker på bilen som kör, speciellt med lastbilar. Och när man kör vägen är väldigt rädd, för jag såg allting från början till slut och det är hemskt. Och liksom, det är fortfarande, men jag har svårt att sova på nattarna. Ja, vi har ju följt hela tiden, nästan dygnet runt det här, för vi tycker att det är en fruktansvärd historia som har varit. Det är tur att stockholmarna ändå ställer upp och hjälper varandra så mycket som de har gjort här i alla fall, med alla blommor och fint. Ja, det är mäktigt faktiskt. Ja. Kunderna tycker att det är bra att vi står och jobbar fortfarande, att vi är starka, att de tycker att vi kunde jobba kvar, alltså på något sätt efter allt vi såg och vad har hänt. De tyckte att det var bra, vi kämpar vidare. Vi måste tillåta inte att de kommer att bestämma över oss. Vi måste kämpa mot dem och krossa dem. Det är ett stort medlidande för de som är hårt drabbade egentligen. Och det är ingen som känner sig utanför, att det finns i vårt medvetande det här nu vart efter som kommer. Ja, alla som har varit med om traumat här och sprungit åt olika håll också måste ju kännas jättejobbigt innan man kommer vidare i det, när man har varit med om det här också. Så det måste vara väldigt jobbigt att komma vidare. Det måste tänka framåt, alltså man kan inte tänka aldrig det som har hänt. Man kan inte driva tillbaka klockan. Men ändå, det är bara att ha tålamod och jobba och missionera och liksom tänka på sin familj i första hand och umgås med dem mera. Jag själv som en försäljare, jag öppnade affären för att visa folken att samhället måste röra sig. Vi kommer inte säga upp att det var hemma. Nej, det är helt fel.